Escolher ser governador, vi ao bidar, vi barem ao, servin, um vi samlar den der två, så får vi negativ 10x. Och sen den här, 10 upphöjt till 0, det är ju 1. Okej, när du har läst matte 1a så finns det där om potenser. Det här är ju 1. Så har vi 1 subtraherar med 3 upphöjt till 2 är ju 9. Så har vi negativ 10, x är lika med negativ 8. Dividerar vi med negativ 10. Så har vi x är lika med. Om vi förenklar det med 2 så får vi 4 femtedelar. Det blir positivt därför vi har två positiva. Okej. Tar vi b. B där. Vi multiplicerar in. Så har vi 4x. Så tar vi 12. Sen vi har negativ där. Så har vi negativ x. Ja, vi har, förlåt. Jag ser inte direkt dem. Så har vi negativ x multiplicerar med x är därmed 4 inom parentes, så vi måste multiplicera in negativ x till båda. Så har vi negativ x upphöjt till 2. Och sen har vi negativ 4x. Är lika med 5x subtraherar med x upphöjt till 2. Samlar vi allihopa med x upphöjt till 2 först, så adderar vi med x upphöjt till 2, adderar med x upphöjt till 2. Så den här är 0, den här är 0. Och sen den här är 0 också, 4x subtraherar med 4x. Så den som är kvar är negativ 12 är lika med 5x. Dividerar vi med 5, dividerar vi med 5. Så har vi x är lika med negativ 2,4. Det är också okej att skriva så här, negativ 12 femtedelar. Det är inget fel att göra det. Samma sak som ni skulle skriva den här då. 4 femtedelar är ju 0,8. Så det är exakt samma. Skriver ni på det här sättet, det är rätt. Skriver ni på det här sättet, det är också rätt.